Mer grönsaker och därmed mer fibrer är ett bra sätt att balansera blodsockret. Jag försöker göra så många grönsakstillbehör jag orkar och hinner som komplement till kött eller fisk. Oftast så slantar jag zucchinin och steker den lite lätt i olivolja med lite hackad vitlök, salt och peppar och pressar lite citronsaft över på slutet. Men ibland, om jag har tid, så känner jag att jag vill skoja till det lite. Till exempel om man har någonting i ugnen så kan man passa på att göra dessa smarriga små zucchinibiffar. Det är så gott att man gärna kan äta dem som en hel måltid med en god sallad och yoghurtsås. I det här receptet så använder jag fiberhusk som är krossade psylliumfröskal. De behövs här som bindemedel då de suger upp vätska och stabiliserar massan. Det är istället för mjöl eller ströbröd. Psylliumfrön är glutenfria och kolhydratfria. Till det här behöver vi 2 mellanstora zucchini, cirka 500 gram, 2 ägg, 2 deciliter riven ost, ta det du har hemma, gärna vällagrad för mer smak om man tycker om det, en liten hackad gul lök, 2 hackade vitlöksklyftor, 1,5 matsked fiberhusk, 1 matsked färska hackade örter eller torkade om man vill, till exempel basilika eller persilja, salt och peppar, olja till stekning. Riv zucchinin på den grova sidan av rivjärnet. Lägg zucchinin i en skål och salta med cirka 1 tesked salt. Blanda runt och låt stå och dra i cirka 10 minuter. Nu kan man förbereda en god sallad och en yoghurtsås om man vill. Efter cirka 10 minuter så har zucchinin släppt en massa vatten. Krama ur vattnet och försök få bort så mycket vätska som möjligt. Vispa ihop äggen i en egen liten bunke och häll över zucchinin. Blanda ner ost, fiberhusk, lök, vitlök och eventuella örter. Lite svartpeppar kan vara gott i. Rör runt väl och låt svälla några minuter. Forma små biffar och stek dem cirka 2 minuter på varje sida på medelvärme.